Under en process så uppstår det ofta behov av juridisk hjälp. Och juridisk hjälp kan man få genom ett juridiskt biträde. Och i ett brottmål så är det en försvarare som hjälper den åtalade. Och det här är vanligen en advokat. Och som då biträder den åtalade och ser till så att hans eller hennes intressen tillvaratas på bästa sätt. I ett tvistemål så kallas den som biträder en part för ombud. Det här är då båda parterna i ett tvistemål som kan ha ett sådant här ombud. Rättshjälp ska vi inte förknippa då med juridisk hjälp. Eller vi ska förknippa det, men vi ska inte förväxla det med begreppet juridisk hjälp. Alltså, rättshjälp, det är ekonomiskt stöd för att få juridisk hjälp. Så det är alltså ett bidrag kan man säga som den person med låg inkomst kan söka för att ha råd med juridisk hjälp genom en process. Offentlig försvarare, det har ni säkert också hört talas om. Och det är någon som hjälper en åtalad i ett brottmål där denna åtalade inte själv har råd eller möjlighet att anlita en egen advokat, utan då kan man alltså bli tilldelad en offentlig försvarare, för man har rätt till en försvarare genom processen. Och då är det staten som bekostar den här försvararen och inte den som då får hjälpen, om man säger så. I vissa fall så kan den som har fått hjälpen, alltså den som då har varit den åtalade under processen, bli skyldig att betala delar av kostnaden för den här offentliga försvararen om han eller hon fälls genom dom. Så kan det alltså bli kostsamt även för den som har utsetts eller fått en offentlig försvarare. Det var lite kort om juridisk hjälp.